aldrig varit så full i en kille alltså. Shit. God morgon. Alltså vi har ett problem. Hur ska jag lära mig vlogga? Jag brukar aldrig vlogga. Så jag är liksom... Jag har vaknat 10 minuter och jag håller på att filma hela min morgonmage. I alla fall. Så jag ser ut. Jag vaknade. Och lite kvarg. Och den. Hallå. Nu får jag besök. Alltså jag hade så stressig imorgon. Jag har fått byta rum. Min mobil är inte laddad för jag var här i saken jättelänge. Så att, let's go. Först har vi en fläta i håret. Den ska ut. Det är nämligen så att frukosten stänger alltså, klockan 11. Nu är klockan... Hur är det? Får jag inte riktigt hem? De hade isvatten, det är det bästa som finns. Sådär. Jag hatar om den sladden lös. Jag visste att jag inte laddat telefonen på natten. Det här är badrummet. Jävla fint. Vi ska byta rum. Jag vet inte vad det är. Jag kommer inte ihåg. Jag vet att jag mumlar när jag pratar här. Så, vi ska byta rum i alla fall. Det skulle vara jävla svårt att kunna få en sladd i väskan. Okej, man har en bättre hår måste få göra det. Det här är bara en sån snabb. Första utsikten härifrån. Oh. Självklart ska jag börja regna nu också. Jag vet inte. Tåla med oss. Regn på sig. Fan vad trafik där i Stockholm. Shit. Vilket äventyr det var. Jag får stanna i skorna. Jag ska byta skor där nere. Bra. Nej, de är sköna att gå ifrån.
Det var för att det är en nedförsbacke nu. Du ser, det är jättekonstigt när jag går. Och så regnar det också. Alltså jag orkar inte idag. Jag orkar inte. Vad är detta? Sen är det faktiskt som att det går ner. Eller inte, kanske jag tror att jag går hit istället. Det roliga är att jag brukar alltid ha ett paraply i veckan. Så. Och det har aldrig regnat att det var så astralande sol och allting. Idag, när det regnar. Nu var näsan. Vi gör, vi glömde paraplyet. Ja. Så nu ska vi skynda tillbaka. Prova kläder. Vi kommer att få upp lite nya kläder på toppen också. Så. Ja. Hoppas det blir bra. Kolla. Hjälpan. När jag torr i munnen, då är det dags att dricka vatten. Jag skiter i om folk tittar. Jag skiter i. Låt mig göra min grej. Låt mig göra det jag tycker är kul. Det är så man lyckas i livet. Men det är roligare att titta på mig än att titta ut på utsikten, eller hur? Det lät jätte... Nu... Oho! Oh! Vet ni? Jag sov så gott i natt. Jag hoppas jag har fina fötter. Nu ska vi ta de andra klackarna på.